Ja, tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag faktiskt säga grattis till de som har namnsdag på den här, just den här dagen. Det kan alltid vara kul att veta, för det är för er som du vet. Ska bara söka upp det här, tänker jag. Namnsdag idag. Så gott folk, då kör vi faktiskt. Idag så är det fredagen den 20 september 2024, vi är i vecka 38. Det är faktiskt två tjejer som har namnsdag idag. Det är en som heter Elise. Grattis Elise på din namnsdag. Hoppas du får en fantastisk trevlig dag just den här fredagen. Grattis på den vännen på din namnsdag. Andra personen heter Lisa. Tjo Lisa, grattis på just du som heter Lisa. Hoppas att du får en fantastisk trevlig dag och grattis även på din namnsdag, vännen. Tjena, jag heter Elise och Elisa, får ni jättegärna hugga iväg helt till just dem. Det var kul faktiskt. De blir säkert superglada. Så är det. Men ni får ha en fantastisk trevlig dag. Så syns vi i nästa video. Tja tja.